Här har Tomblad. Tomblad kan skjuta. Kanske lika bra att göra det också. Linus Tomblad 1-0. Efter 1 minut och 45 sekunder. Lemic når inte bollen. Tomblad får framåt, men de är snabba. Det finns en i mitten där, men ingen hörna av det där heller. Omställning här istället då från Kina. Tomblad, vad snabb han är med bollen också. Tack, tack på foten. Lille Tomblad. Majrovic är med fram. De är med sig där. Sen vill vi stanna upp lite grann. Vänta in medspelare. Tomblad. Han borde gå i tid. Först på den. Tomblad. Får framåt och får göra det mycket på egen hand. Lille Tomblad gör ju det väldigt bra också. Som kliver högst, det här kommer Tomblad och fyller på. Tomblad till inspel. Tomblad till Nilsen just och där är han. Tomblad sätter bra fart här, Linus Tomblad. Söker skottläge, kommer till vänster dit. Avslut i mål! Hårt och bra inlägg den här gången från kanten. Här, 2-2. Tomblad skjuter för sent och får chansen igen. Linus Tomblad i mål! Linus Tomblad mål mot sina gamla lagkamrater! Och det är 1-0 för Ljungskile på den här kontringen. Han får med. Linus Tomblad, där kommer skottet på Nyström. Så får han med sig barnen på nytt. Josemar. Karogan når inte bollen. Och då är det 2-1. Det är Tomblad, det är Bajrovic. Sörensen fyller på, Bajrovic får bollen i rätt läge, kan spela tillbaka, skjuter i mål! Admir Bajrovic! Är inte långt borta och det är dumt straffspark! Linus Törnblad